Since we sailed to Antarctica in 2006, we have had a dream to someday also sail to South Georgia. South Georgia is difficult, but very fascinating indeed. South Georgia has a unique wildlife with 65 million birds and 5 million seals. It also has a unique population of wandering albatrosses. South Georgia also has a strong Scandinavian connection. The first Swedish Antarctic expedition under Otto Nordenskjöld had a ship called Antarctica. Captain of that ship was C.A. Larsen. He was Norwegian and he had been the boss of a whaling station in Norway. He wanted to find a good place for a whaling station in South Georgia. He found Grytviken and later he founded a whaling station at Grytviken. That became a very successful business and C.A. Larsen became a wealthy man. Most of the people that worked at the different whaling stations in South Georgia were Scandinavian. Quédate esta fría madrugada, quédate hasta que la luz del alba muestre mi corazón enredado en la alambrada de tu voz que me ha rozado el alma. Quédate conmigo y mi suspiro. To sail from the Canary Islands to Brazil, you have to cross the doldrums with a lot of thunder and a lot of heavy rains. We made a short stop at Fernando de Noronha and after that we sailed to Salvador in Brazil where we celebrated Helen's 66th birthday. We stayed there for a little bit more than a week and then we moved on. Now it started to get colder. Ja, nu är vi utanför Rio de Janeiro och en kallfront har passerat.
och vi seglar med kutter och temperaturen är helt annorlunda än tidigare. Nu har det varma klimatet slutat och det är overallerna på. Helen is working on deck at night. And here we are passing Punta del Este. Ja du Helene, vi är på Rio de la Plata. Och det ser inte ut som platta silver utan det ser mer ut som skitvatten som man åker igenom. Väldigt brun, väldigt hård motvind och väldigt mycket skvätt. Jag har aldrig sett så här, sån här lervälling, har du gjort det? Nej, det ser för fruktansvärt ut. Recifloten var ju ren jämfört med det här. Och man tror ju att man är framme i Buenos Aires när man kommer till Punta del Este. Där möter man ju Rio de la Platas mynning. Men sen har man 180 sjömil till upp till Buenos Aires. Vi får hoppas att Buenos Aires är toppen. Vi ska ju vara där en månad. För att det är en stor tina och stånga sig in genom motström och motvind. Oj, jag trodde att det skulle vara en liten trevlig tripp upp längs med Rio de la Plata. Men nu är vi framme om 12 timmar. Cosa.